Hej, välkommen till lösningsförslag på högskoleprovet 2009. Höstterminen och delen vi ska fortsätta från uppgift 13 till och med uppgift 17, det vill säga 5 uppgifter. Okej, okay, hvis du har kommit till 2009, det betyder att du satsar på 1,5 upp till 2,0. Välkommen. De som satsar mindre än 1,5, de kan kanske ned till 2011, det nya systemet. Men de som kommer till de gamla versionerna, de har bättre möjlighet att öva på vanskeligare, svårare uppgifter. Och man har god praktisk faktiskt, blir snabbare. Okej, okay. Vi har kommit nu. Number 13. Okej, vad ska vi finna? Vi ska finna vinkel A. Vinkel A vi ska finna. För vi går till alternativer, vad vi kan finna här då. Vi ser att A plus B plus C ska vara 180. B plus C plus D ska vara 180 och så. C plus D plus E ska vara 180. D plus E plus F ska vara 180. Då det resten blir som då vi har kommit tillbaka till A. Tränger inte mer. Här är A, här är A. Okej, vad mer vi ser? Jag ser den vinkeln ska vara lik den, den ska lik den, den ska lik den. Det vill säga A är lik D, B är lik E och C är lik F. Okej, okay. Vi börjar med alternativ 1. Vinkeln är, den är 85 grader. C är den 25 grader. Okej, okay, hvis den är sån, den vinkeln ska vara lik den, ikke sant? Det betyder att den ska vara också 85 grader. Då kan vi se på den hela då. Den hela ska vara 180, ikke sant? Det betyder A plus den plus 25 ska vara 180 grader. Från här, vad får vi då? 100, 110. 110, så vi får 70 grader då. Den finner gott. Vi går till alternativ 2. Och vi glömmer alternativ 1 då. Vinkeln A och vinkeln D tillsammans. A plus D ska vara tillsammans 140. Som det ser. Jag kan visa det. A är lik, den är vinkeln är lik, den är vinkeln. Det betyder vi har 2A. Den är akkurat samma ting som 2A då. Så från här vi får A lik 70 grader. Det vill säga vi har löst riktigt då. Den A är 70, den är 70. Vi har löst riktigt. Svaret blir D. Okej, vi går till nästa spörsmål. För jag plöjer göra sådana bägge två. Nej, jag tränger inte bägge två. Okej, okay. All right, vi går till nästa. Igår det var massa action i USA. Trump och tillhängare i angripte någon städer. Okej, okay, vi fortsätter. No politics please. För att visa förändring över tid, olika index. Okej, okay, det är indexspörsmål. Vi har nordare index där. Dere trenger ikke lese hele da. Hva dere gjør, dere ser på hvilke ord det finnes. 2000 finnes her på alternativer, det viser bare et til. Så det betyr vi skal bruke den 2000 og 2005 da. Ok. Det står at 2000 året index var 100. Så når jeg bruker index, jeg setter en i her slik at jeg ikke blander med kroner og sånn. Ok. Hva er prisindex? Okej, okay, vad är prisindex för 5 år senare? Och 5 år senare den, vi ska finna den faktiskt. Okej.
Harbi noen med kroner å gjøre. For nei, vi har ingenting da. Det betyr den vet. Den som er indeks, ok? Den er som kroner. Kroner indeks. Ok, vi vet ikke det. Ok, vi kan gå til alternativer da. År 2005 kostet varen 50 kroner. Ok, det betyr her kostet den 50 kroner. Varen pris hadde på 5 år stig med en gjennomsnitt 5 kroner per år. Ok, vi har 5 år ganger 5, da får vi 25 da. Det betyr priset var 25 her da. Ok. Så etter 5 år det økte til 50 kroner. Så når dere ser den med en gang, jeg kan bruke en annerledes farge nå. Trenger ikke gå mer, vi skal finne den, ikke sant? Du ser på denne da, det er rett profesjonalitet egenskaper du skal bruke den. Det vil si når du ser på den, du skal ha maksimum en ukjent. Her det er en ukjent, så dette systemet kan løses. De som kommer på min kanalen da, jeg kan kanskje løse den. Det blir lettere. Det vil si den ganger den skal være lik den. Okay? 100 i skal være ganger 50 skal være 25 ganger den da. Ok. Her den skal inneholde is. Ingen problem. Så det blir 2 her. Så den blir 200 i da. Ok. Det vil si den var 200 i faktisk. Den løser. Hva med 2? Hvis den løser, jeg kan bruke dette runden eller space for nummer 2. Ok, varen pris var 2005. Jeg kan kanskje raskt gjøre her da. Så ok, ikke blander med den andre. Så den var 100 i. Og vi skal finne den, vi vet ikke det andre, ok. Varen pris for, nei, varen pris år 2000 var 100% høyere enn den. Prisen var 100, ok, hvis den var x, den skal være 100 ekstra når det er 2005. Det vil si original pluss den samme. Det blir 100% mer, ok? Den er 2x. Her der ser ut som en ukjent, en ukjent. Ok, hvis vi bruker andre farger, for eksempel denne fargen igjen. Ok, du har dette systemet. Kravet sier du skal ha maks en ukjent her da, for at dette systemet skal løses med rett proporsjonalitet egenskaper da. Men her, hva dere ser da, den er som er samme. Ok, og de forsvinner, derfor den også kan løses. Jeg kan vise raskt her. 100 i skal være gange den, og da skal du få den pluss gange den, ok. Dere ser x'ene sier bye bye til hverandre. Da får vi 200 i igjen. Ok. Den løser. Da får vi svaret det da. Ok. Vi går til neste. Ok. Hva har vi her? En påse. Finns det en farge kuler i två olika storlekar? Det finns lika många stora som små kuler. Både de små och de stora kulor finns i tre olika färger, röd, grön, blå. Det finns lika många kulor i färger som varje färg har många blå. Okej, okay, som jag förstår, vi har stora kulor. Okej. Okay. Det finns lika många stora som små. Små vi kan kalla som lilla. Visst, jag brukar S där man blandar. Okej. Okay. Vad har vi här? Det finns lika många kulor av varje färg. Så den stora ska innehålla alla dessa färger då. Det finns lika många kulor av varje färg. Okej. Okay. Vi kan öppna denna. Den stora ska ha
Röd plus grön plus blue. Okay. Och den lilla eller liten ska ha också samma tyngd. Okej, okay, i tillägg vad står här, den är viktig. Okej, okay, den ser att du ska ha lika många kulor av varje färg. Det vill säga SR ska vara med samman med den LR ska vara lik gröna för exempel. Okej, okay, och den ska vara lik lite, nej, vi börjar med stor. Okej, okay, stor blå plus liten blå. Okej. Okay. Har vi mer? Nej, vi kan nog byn. Vad ska vi finna där? Hur många blå finns? Det vill säga vi har blå i stora och så vi har blå i liten. Vi ska finna den. Gott. Alternativ 1, vad ser den? Om man tar bort alla blå och gröna kulor så finns det 6 kulor kvar i påsen. Så det betyder hvis vi kommer hit alla blå och gröna borta då, du har kvar vad är kvar då? Det gröna bara. Nej, blå och gröna borta då, du får bara röda då. Kvar är röda. Okej, okay. Vad är röda då? Vi har stora röda plus vi har vi har liten röda då, eller lilla röda. Så den ska vara lik 6 stycken, inte sant? Ser du det? Det vill säga den delen är 6. Okej? Okay? Så den ska vara 6, den ska vara 6. Vi skulle finna den, inte sant? Blå, så vi har funnit svaret 6 stycken. Vi går till nästa. Det finns 9 små kulor i påsen. Okej, här också den är viktig. Därför den kommer på grund av detta sättningarna. Okej. Lika många stora som lika många små kulor. Visst den är slik. Det finns 9 små kulor där. Det betyder L är 9. Okej, okay, automatiskt vad blir den? S blir också 9. Så summen av den blir 9 plus 9, 18. Den 18 tillskas svara den hela där. Okej. Okay. Det vill säga 3 gånger för det är lika, inte sant? En röd är lika gröna, den är lika blå. Så okej. Okay. Därför här vi får blå kulor. Det blir 6 igen, okej. Okay. Det var 6 och det betyder vi har löst riktigt. Visst det var inte 6 andra tal, det betyder vi har gjort någon fel. Okej, okay, svaret är det nästa please. Okej, okay, vi har kommit till en spörsmål vad jag ser. Restaurang serverar 3 rätter som dagens lunch. En soppa, en fiskrätt och en vegetarisk rätt. Ingen gäst åt mer än en rätt. Okej, okay, hur många gäster valde den vegetariska? Okej, okay, det vill säga vi har soppa då. De som ska spisa soppa och vi har fisk. Och så vi har vegetarian, veggie. Hvis vi kallar den antal som ska spisa den S och den är F och den ska vara V, okej. Okay. Hur många gäster valde den vegetariskt? Det vill säga vi ska finna V då. Good. Första av gästerna valde så många fiskrätten, okej. Okay. Så hvis den är skilt vi kan anta den hela, det vill säga den. Den och den är 8K, så fisken ska bli 5K då. Okej? Okay? Det vill säga den är lik 5K. Och de två
De to tillsammans ska vara tre koda. Okej. Så det vill säga S plus den ska vara 3K. Och vad säger den? Soppen var 24. Soppen är 24. Den fisken är 5K. Den hjälper inte oss, inte sant? No. Har vi andra information? Nej, vi har inte det. Så hvis vi kombinerar bägge två, vad blir den? 24 plus vegetarisk ska vara 3K då. Vi vet inte summen, inte sant? Det betyder vi har en likning, två okända då. Okänd en är K, andra är V. Så vi kan inte lösa detta systemet då. Den löser inte. Okej, vi kommer till två. Vad blir den? Om sex gäster hade valt soppen istället för den vegetariska rätten så hade så många gäster valt den vegetariska. Så det betyder sopp om sex gäster hade valt soppen istället för vegetariska. Så soppen vegetariska var minskas okay, med sex stycken. Och som reaktion soppen ska vara ökad med sex stycken. Så vad sker efter detta operationen då? Det ser att för den operationen hade en av gästerna. Okej, okay, det betyder du ska ha en del på 6. Det ens vem ska vara där den enda? Vegetarisk. Vegetarisk blir nu den nya fiska burken då. Okej? Okay? Okej, okay, här det blir akurat samma här också. För den kommer, det blir minus, det blir plus akurat samma. Det vill säga, summen ska vara här framdeles samma då. Det är hela. För här, vad får vi då? Vi kan se varför får vi 6, V, 36, S, F, V. Så hvis V kommer här, då blir 5V är lik. S plus F plus 36. Okej. Okay. Vi vet inte S var 25, 24 här i den första etapp. Här vi har oj oj en likning. Tre okända då. Som är V. Den är S, inte 5. Okej. Okay. V, S och F. Tre okända. Vi kan inte lösa den. Okej. Okay. Hvis vi kombinerar bägge två, vad sker då? Vad vi har? Vi har den här likningen. Från den första. Och så från den andra vi har denne. Och vi kan sätta nu 24 då. Det var 24. S. Och den ska vara F. Och den. Här där jag vet F ska vara 5K. Okej. Okay. Så vad vi har, vad gör vi här? Vi kan finna V i form av K. Okej. Okay. Så vad kan vi göra nu då? Vi kan sätta den på den nu. Vi brukar den in i den. 5 gånger denne ska vara lik 24 plus F var 5K, inte sant? Så vi kan nu finna en likning, en okänd. Det betyder vi kan finna K här då. Vi kan göra det raskt här. 15. Vad blir den? 100 minus 120 då. 5K och 50-60 här. Det betyder 10K ska vara lik 60 plus 120. 180K blir 18 stycken då. Vad skulle vi finna? Vi ska finna V då. Där kan vi sätta det då.
ve skavara 3 gånger attın minus 24. O da vad blir det? 30 54 minus 24 så det blir 30 da. Så vi har denne ligningen fra her, vi får 30. Det betyr begge to løser, svaret blir C. Vi går til neste. Det er siste spørsmål. Man skal befinne her for at hilse på sin mormor på landet Master Roland. Først åka buss 2/3 av sträckan och sedan cykla 5 km. Okej. Okay. Hur många gånger snabbare kör bussen jämfört med cyklar? Det vill säga han har hus här. Okej. Okay. Han ska ta buss, efterpå cykla och komma till mormor. Cyklar och buss. Okej. Okay. Vad står den? Roland. Först åka med buss 2/3 av sträckan. Så visst totalt som 3 extra, 2/3 av sträckan med buss. Det betyder första 2x med buss, den sista med den. Okej. Okay. Och den sista 5 km, det betyder den ska vara 10 km. Så bussen har en hastighet, buss och Roland när han cyklar, han ska ha hastighet. Den tar en tid med buss och den tar en tid med cyklarna. Hur många gånger snabbare kör bussen? Det vill säga den del på den, vi får en konstant som blir hur många gånger snabbare då? Vi ska finna den. Okej, okay, alternativ 1. Bussfärden tar halvten så lång tid som den tar för Roland att cykla den sista sträckan. Så det betyder att den är 2t då. Visst den är 2t, den blir 1t då, halvten. Så du vet 10 km för buss, hvis vi tar v buss gånger t. Når det er Roland, det er 5 km ved sykkel gånger 2t da. Hva skal vi finne? Vi skal finne vb del på vc da. Vb, hva blir vb? 10 del på t. Den her blir 5 del på 2t da. T, bye bye. Den er akkurat samme da. Sånn. T, bye bye, vi får 20 del på 5, så det blir 4 da. Vi kunne 4 også her da, for du ser at avstanden er 2 ganger av den, så det betyr 2 ganger. Og tiden er 2 ganger mindre av den, så 2 ganger 2, det blir 4. Man kunne finne automatisk uten å løse den. Men jeg løser at dere skal se. Ni ser, ok? Nummer 2. Roland får cykla 15 minuter innan han kommer till fram. Så det betyder nu den TC är 15 minuter. Okej. Okay. Men vi vet inte TB då. Okej, okay. För det vi skulle finna det här, inte sant? Den ska vara 10 del på 5, TB buss. Hvis vi skriver i form av minuter, så vi får TB som i form av minuter også, da. Ingen problem. Vi trenger ikke overføre til timer. Og den skal være 5 del på 15 minuter. Fra her dere ser, den er ukjent. Det betyr vi kan ikke løse den. Så svaret blir A. Vi er ferdige. Takk for meg. Ha det bra.